Vi har fått hundrevis av spørsmål gjennom vår app, P4-appen som den også heter. Du kan laste den ned, så kan du altså komme med spørsmål som Isak skal svare på. Isak, er du klar for å svare på noen av disse spørsmålene? Ja, absolutt. Ok, vi starter med Albina spør. Hva pleier du å gjøre når du er hjemme i Finland? Jeg kommer sikkert ta det lugnt, forsøke å bli frisk. Jeg skal gå skole. Träffa mina kompisar. Matteuppgifter måste du också genomföra. Vad sa du? Matematik måste du också göra. Det gör jag nu här på resan, men gör det måste jag göra. Liksom skola är väl lag. Ja. Vi ska vidare till nästa spörsmål. Henriette Pedersen spörre. Vad är det galaste en fan någon gång har gjort för dig? Alltså de gör allt möjligt, alltså till exempel så har de klättrat utanför hotell, så har de klättrat upp många våningar från i vår studio som är på våning nummer 6 i ett höghus har de liksom försökt kolla in genom fönstret, hänga ut från andra fönster och kolla så. Det är bra så länge de inte gör sig illa. Att det kan ju gå dåligt. Har det gått galt någon gång? Nej. Det har gått fint. Vi går till nästa spörsmål. Vad var det som fick dig till att börja med musik? Jag kommer inte ihåg liksom riktigt hur och när jag började liksom tycka om musik. Det har liksom alltid lite sådär funnits där och sådär. Men jag gick med i en kör, liksom första sådär musikal liksom hobby. Så gick jag med när jag var 6 år. Så då började det. Vi ska vidare till ett mer konkret spörsmål. Maria Grodo spör. Likar du bäst jente med blå eller bruna ögon? Jag har ingen skillnad. Ja, jag kollar inte på ögonen på det sättet, alltså, eller jag kollar dem i ögonen och talar sådär, men det har ingen skillnad, det har egentligen personlighet och sådär, ingen. Men du ser inte på ögonen, det är inte det första du ser på? Alltså, nej absolut inte, jag kollar egentligen inte på utseende alls, utan jag kollar liksom på personlighet och sådär. Martine Sretane spör. Jag lurer på, och det flyvaste du någon gång har gjort det? Det är en svår fråga, för jag har egentligen något svar på det där. Alltså jag har gjort massor konstigt, alltså. Till exempel, jag vet inte. Du kommer inte på något? Jag kommer faktiskt komma in nu på någonting sådär superpinsamt, att. Nej, du gör inte någon flaut? Nej, alltså, jag gör massor, men jag kommer nu bara inte ihåg. Jag kommer säkert göra någonting idag. Vanja Olsen spör. Är du god till att laga mat? Inte så hemskt, alltså jag kan laga mat och vi håller på med det i skolan och så här, alltså. Nu ska jag klara mig, men jag är inte någon masterchef. Tack så. Tusen tack. Du kan vara med och komma med goda spörsmål som Isak ska svara på, och en heldig person ska få lov till att sticka av med en exklusiv backstage-biljett i löpet av turnén.